om man vill skriva en bok så ska man ta sig tid till att skriva en bok. Och när du väl har skrivit ditt manus så ta hjälp av experter. Gör inte allting själv utan ta hjälp av en redaktör och korrekturläsare. Och framförallt sättare som gör omslaget, som är också den viktigaste annonsen för din bok. Och det tredje måste ju ändå vara att våga prata om din bok. Om du vill bli en bestseller så våga stå för din text och våga prata om den till alla du möter.